Glipande mellan dörrar och sånt där är ju fantastiskt. Ja. Men det justerar sig när man svänger, för att det har jag märkt på de här. Så sitter du och klämmer in fingrarna här och så kör du rondellerna. På ena hållet så nyper fingrarna och på nästa håll så glappar det liksom. Så att vridstuvheten är ju liksom sådär. God morgon. God morgon. Hur är läget? Det är bra. Solen skiner ju. Ja, den gör ju det. Det blåser lite grann, men det är fint väder. Ja, vi får ha överseende med det. Inga AMC Pacer idag? Nej, de är där inne. De får vila ett tag. Ja, alltså jag gillar ju den här. Det är svårt att bli arg på den, brukar jag säga. Liksom. Den är så ful så den nästan har ett berättigande. Men det är en fruktansvärt dålig bil. Det är en riktig hatkärlek liksom. Och då har du gett dig på Renault istället? Ja, det är en långvarig sjukdom tyvärr. Min gröna Laban har jag väl haft sedan 99 och egentligen intresset för Laban har ju varit sedan barnsben. Farsan jobbade på svenska Renault och släpade hem Renault 4 till morsan i parti minut. Och varför har du två då? Pacer hade du ju 3 stycken. Ja, men nu har jag bara 2. Men nu har jag 2 bubblor och 2 jeepar och 2 Renault Laban. Ja, men jag vet inte, det blir så när man kan dem liksom. Men är den här orangea, är det ett nytillskott då? Ja, precis. Det är sen påskhelgen här fick jag hem den. Och det har ju varit en dröm att ha en med soltak. Och jag hade faktiskt en på början på 90-talet. Så stod det en i Brandbergen, kommer jag ihåg, som jag var knackade på. Jag stod på en sån här lägenhetsparkering och jag var inne och fick tag på ägaren och köpte den liksom, och fick nycklarna och gick ut lycklig då. Öppnade dörren, klev in. Men det var ju lika stort hål i golvet som det var i taket. Så den gick bara hem och sen vart det skrot av den tyvärr. Så att, sen dess har jag liksom varit sugen på en sån här. Men det har ju varit alldeles för mycket renoveringsobjekt eller sjuka priser att man inte har hunnit med. Liksom. Men den här högg jag som en Cobra på. Men det var ganska vanligt det på 60-70-talet? Ja, det var en sjukt vanlig bil. Varenda hemmafru och som andra bil och de kostade ju ingenting. Liksom. De jämfördes med bubblor, liksom, att du fick mycket mer för pengarna. Du fick 4 dörrar och möjlighet att lasta och sådär. Och det var ungefär samma pengar. Och så var den ju underhållsfri, kallar man det. Det var många som, för att du inte behövde rundsmörja dem. Men det var många som tog de orden liksom, och tyckte att de inte behövde serva dem. Så farsan berättade när han var på Renault och de kom in, liksom, det låter illa liksom, och du har ingen olja i. Nej, men vadå? Den behövde ju inte servas. Liksom. Nej, den var underhållsfri i smörjning, men inte liksom någonting annat. Så att de blev misshandlade, många av dem där, för att det inte var något värde i dem. Liksom. Det är som bubbla, det är en platta och karossen bultad på, så att du kan lyfta av hela karossen. Separera den från plattan. Vilket är bra om man ska laga rost i länkarmsinfästningar och sånt där som är väldigt känsligt på de här. Så bör man lyfta för att komma åt och göra det ordentligt. Vilket gör att det inte är så många som har lagat dem där ordentligt. Ja, men det var ju underhållsfri. Ja, exakt. Ja, men det mesta finns. Det är ju en sån här entusiastbil och har gjorts i jag vet inte hur många miljoner exemplar. Så att Frankrike och Tyskland och grejer så finns det delar. Och de licensgjordes ju i Slovakien eller vad det var för någonting länge. Så att delar finns. Det ligger mycket i ladan. Jag har sjukt mycket också sen jag har skrotat några stycken. Liksom, så att. Hur många har du ägt egentligen? Ja, men det är nog 10-12. Alltså. Jag har haft någon som var avkortad och ombyggd till cab med hardtop. Jag har haft en skåp som jag sålde vidare när jag ruttnade på laga rost. Och, ja, jag har haft ett gäng. Och den här köpte jag då 99 och det var i augusti. Jag var ute och åkte hoj, vet jag. Och så såg jag den här liksom, stod i periferin. Liksom. Så jag slog på en pallnit och drog på bakhjulet fram. Tvärnita, knackade på rutan och frågade. Satt en gammal dam där i och frågade, du är inte intresserad av att sälja din Lava? Jo, om du säger det, så. Jag tydligen skrämde livet av henne. Men då visade det sig att det var hennes syster som hade haft bilen sedan den var ny och hon var elallergiker. Så att, ja, det var lagom mycket utrustning i den här för henne. Och så hade hon då tagit över av sin syster. Så att vi gjorde upp om pris på plats och att jag skulle hämta bilen. Och när jag var och hämtade bilen så slutade det med att jag flyttade till det området sen också. Så att det är mycket som kan hända när man köper bil. Så den här har jag bara haft faktiskt då 2 systrar som ägare innan mig. Och då hade den gått 4000 mil och nu har den gått 8. Och det mesta är faktiskt originallack.
tak, dörrar, men inte motorhuven och framskärmar, och de är bytta. Vissa skillnader finns det ju på de här, och det ställer till det för mig när jag ska köra dem. Ibland när man sitter i den så känns de ju väldigt lika och man ser inte liksom färgskillnader. Ja. Men växellådorna är olika på den här. Den gröna har en traditionell låda med ettan uppe till vänster. Och där ligger backen på den orangea bara för att göra det spännande. Så att det har ju varit någon sån här gång man tänker, fan vad trött den är. Jag sa, just det, jag har ju fel växel i. Så att det var en sån ändring de gjorde, och fram till 71 gick de att veva igång. Så den här går faktiskt att veva igång, men då har man satt på en nyare stötfångare som inte har det hålet. Så att, men annars är det ganska kul när man har ställt in allting rätt och riktigt och så sätter man liksom startveven på och så kickar man igång den. Liksom. Det går. Det har jag gjort med den där som var ombyggd till cab in i stan. För det var 6 volt. Det var inte så jävla lättstartad. Det var startknapp så man fick trycka på den några gånger så här för att få i rätt läge. Så fick man hålla inne den och så ibland så startade den och ibland inte. Så jag parkerade alltid i nedförslut. Tänkte då kan jag rulla igång den. Och det gjorde jag när jag var inne i stan, men i Stockholm så är det alltid någon som parkerar värre än en själv. Så jag var inparkerad, så jag var tvungen då att veva igång den. Och det var utanför en utservering, fullt med folk. Och den gången så startade den ju såklart inte på första vevandet. Och då skramlade det genom kofångare och ja, allting. Så det började folk titta, vad fan det är frågan om. Så att när den väl startade då var det ju stående ovationer och folk stod och applåderade. Och macho bil grabben, jävligt macho liksom. Så att, ja, man får stå ut med en del när man har de här. Det finns säkert något system hur man ska vika det här, men det här är det bästa jag har kommit på de här veckorna som jag har haft den. Jag provade bara när jag flyttade den och körde runt den runt kvarteret när det inte var riktigt stängd. Men det räcker med att du kör 5 km/h så lyfter det här annars. Men de här ska man liksom vika ihop så här på mitten. Annars, för det är bara för att det är så pass stort. Fiaten jag har 126an, då viker du bak det så hänger det här bak. Men det här är, och Citroën, då rullar du ihop det hela vägen bak. Men den här ska man vika ihop på mitten. Det är fantastiskt stort och härligt och bra liksom. Men det finns säkert någonting som jag har missat. Jag ser att det sitter någon gummigrej här så att jag har säkert missat någonting som man kan göra. Jag är bara lycklig över att jag har en soltak. Som sagt, den ska justeras den här enligt några sådana små grejer. Jag har fogat karossgarven då mellan skärm och resterande. Det är många som glömmer det när de byter skärmar och sånt där, att det faktiskt ska vara en fog däremellan. Och det gör faktiskt lite grann på utseende tycker jag. Och är man vaken så ser man ju att torkarna pekar åt olika håll. Och här har man ju lyckats montera torkararmarna åt fel håll. De ska ju ligga åt andra hållet. Liksom. Men det är sådana här små justeringsprylar man får hålla på med. Den gröna åkte jag Stockholm Cruising med en gång. Och jag har kanske som ni har hört då Pacer också. Och, när jag hade hoppat sönder 2 av 4 neonrör på den som jag hade neonrör under den ena Pacern. Så monterade jag av det och monterade de som var på tvären på Pacern på längden på Laban. Och de har suttit där sedan faktiskt början på 2000-talet då. Så att jag har blå neon riktigt neon under Laban. Och det har ju chockat en och annan liksom. Sen är det ju torsionsfjädringar så att det är olika höjd på de här också. Den här har varit helrenoverad och isärtagen och då har man inte justerat den i den rätta höjden. Medan den här är ju helt original och i rätt höjd. Annars är det en väldigt simpel bil. Du har ju liksom avgassystemet, det är ju typ ärtrör. Ljuddämparen sitter ju direkt i skärmen. Här. Där var den enda ljuddämparen som sitter mitt i allt skit liksom och samlas på. Så är det värmen och fukten och allting gör ju att det rostar ju bort liksom allt där. De här var ju också likström, de här första. Vilket gjorde den på vintern om man körde fläkten för fullt och så vred man av nyckeln. Då alstrar fläkten tillräckligt mycket ström för att bilen ska gå då. Tills att fläkten slutar snurra. Så det var ett partytrick liksom, att man kunde dra ut nyckeln, sitta och vifta med den och stoppa i den igen och motorn gick fortfarande liksom. Och ingen kunde fatta varför. Så att det gäller att ta vara på de få grejerna man kan impa med en sån här. Speciellt inbrottssäkra är de inte heller. De här blir taskiga i listerna så många gånger så är det bara att trycka in rutan och skjuta den framåt så är du inne. Och det visste ju någon tjuv när jag bodde i Rågsved när jag hade en sån här. Så när jag kom ut på morgonen så var alla dörrar öppna. De hade också försökt stjäla men rattstången är så vek så att den snurrar
hellre än att tändningslåset går sönder. Men rattlåset var fortfarande helt, men den hängde liksom här nere. Så då fick jag rikta upp den och jag tog mig hem, för jag hade ju åtminstone en nyckel så jag kunde ju faktiskt starta min egen bil och öppna rattlåset. Men det var liksom lite sån här känsla sen. Det här härliga ljudet liksom. Det här är ju AC:n då. Sen har vi huvudöppningen där med en knapp. Det är inbyggd flipfront liksom. Så hela det här är ju växelspaken som sitter ända där framme. Så lägena justeras genom ett väldigt smart system av olika fjädrar och sådana saker. Genomföringar. Så man får den här distinkta lägena. Nej, friläger. Det sitter ju faktiskt en riktig motor. Om man jämför med Citroënerna 2 CV så har ju de en luftkyl och sådär. Och det har ju sina fördelar, men den här har ju en fyrcylindrig med aluminiumtopp. Men det är någonstans 800 kubik. Någonstans 25 till 34 hästar beroende på årsmodell och sådär. Men den kurrar på det riktigt snällt. Maskinen användes även i många sådana här arbetsmaskiner, typ truckar och sopmaskiner och sånt där. Så att något bra har de väl gjort. Men det blir faktiskt en bra viktfördelning och som sagt de tar sig fram riktigt bra i terräng och på vintern. Och den där som jag hade som var avkortad, det var ju en riktig bergsget liksom. Jag jobbade i ett bergrum här vid Årstafältet för många år sedan och då hade jag en kollega som på lunchrasten brukar gå upp och sola på toppen liksom, och uppe på det här insprängda berget. Och någon gång så gav jag mig fan på att jag skulle ta mig upp där. Så jag tog mig sjukt långt. Jag förstod inte hur jag skulle komma ner sen. Alltså. Men den bara klättrade på. Men den var ju som en liten jeep liksom. Den var ju bara tvåsitsig och med störtbåge och såna här grejer. Lever den idag? Den gör faktiskt det. Jag har span på den men jag vågar inte alltså, ringa. Det får vara stopp nu. Alltså. Så! Om man liksom tittar i bilen så ser man hur jävla enkelt den är uppbyggd. Det är ju typ inte ens en tums rör som det känns som att det är plåt bockad runt. Liksom. Så det är inte så konstigt det här med vridstuvheten. Här har du ju värmepaketet och fläkten med utblås. Och sen har du ju det som, jag tror det kallades för Kanada-värme. Du har värmekanal då, så att du har värme under bak vid fötterna på de som sitter i baksätet. Och i mätarvägen, nu är den här extra utrustad då med varvräknare, men annars är det ju bara hastighetsmätare och tankmätare. Sen är det diverse varningslampor i konstiga färger som man inte vet hur de hänger ihop. Men förhoppningsvis så lyser ingen. De lite nyare, då fick de en laddmätare också. Det här är ljusomkopplaren. Det är av och på. Halv och hel och sen blinkers på höger sida. Det behövs inte mer på en sportbil. Torkar, reglage och sånt där brukar ärga i genomförningar så de brukar stanna. Och så brukar man bränna motorerna. Det vet jag hjälpte farsan med att byta för många år sedan också. Så de är sån här riktigt härlig hastighet. Och där dyker frilägesringen upp. Som talar om att man är neutral. Och det här är ju precis som en vanlig växelspak om man tänker sig att den då går rakt ner. Så för ettan så håller man ju växelspaken till vänster så skjuter den framåt och tvåan rakt bakåt. Eller hålla till vänster och bakåt. Och trean så hoppar den ju till läget mellan trean och fyran så då är det bara att skjuta den framåt och dra den bakåt till fyran. Det går ju långt ut. Ja, och ännu värre blir det när man krockar då för då kommer den ju ända hit bak någonstans liksom. Det har jag ju sett en gång, det var inget roligt. Alltså det är en fantastisk citybil att köra i stan. Den hänger med idag och man har jättebra sikt och jätteskön att köra i stan faktiskt. Det var nästan lite Reliant-trångt i den här. Ja, det är lätt att bli ihop. Nu ska inte vi bli det du och jag tror jag, men det är inte lätt att ta sig ut. Så sitter man här och inte vet hur man ska göra. Det har jag ju sett när jag skjutsar folk så brukar jag gå några meter så bara, vad fan tog de vägen? Då sitter de här och så. Jaha, vad fan, det är ju ingenting här liksom. Och nej, de kommer inte ut. Men det är liksom in här och så vika ner den här lilla flärpen här inne. Det är så man kommer ut. Utrymmet i bagaget är faktiskt fantastiskt stort. Det som går in genom lucköppningen går in hela vägen till eller till framsätena om man fäller. Så du får in typ 1 kubik. Så det måste vi faktiskt titta på. Framförallt så är det så här, bara den här enkla lösningen är ju
genialisk liksom. Det är ingen hydraulik som kan läcka, funkar i 200 år säkert. Så det du får in här igenom, det går ju hela vägen fram till framstolen. För att den här kan du ju då vika upp och sen så kan du vika upp själva sittdynan och fälla fram det här mot framstolarna. Så att du får ju in på riktigt 1 kubik. Det här var ju under den tiden när den var pimpad. Då hade jag den här stod i bakrutan. Så har jag en pump där så jag kan dra ner brallorna åt de som är bakom. Jag vet inte om den funkar fortfarande. Ja, nu är vi igång. Det finns ju en grej som brukar hända på de här och det händer ju varje gång jag besiktar. Och då brukar jag fråga så här, vill du att jag ska hjälpa till med och ja, hur det funkar? Fan, jag har alltid besiktat sådana här, inga konstigheter. Och vet du vad de gör då? Då bryter de av hel- och halvljusspaken. För att den sitter på vänster sida. Blinkersen sitter på höger sida. Så att då bryter de av den. Så, jaha, hur ska vi göra nu? Fan, förlåt, det är bättre att du frågar. När jag hade den här när jag var ung då var det ju kö varje morgon på väg till jobbet. Framförallt när man kom fram till Årstafältet. Och då är det vänster fil, går bara till vänster. Men där ska ju alla då tränga sig då i vänster fil. Och sen så längst fram så står man och blinkar in höger. När jag kom där så skulle jag ju faktiskt svänga vänster, en av de få som skulle göra det. Och då tutade jag på folk. Och en originaltuta på en Renault Laban kunde inte riktigt liksom förmedla min riktiga ilska. För den var liksom så här... Snälla, kan du flytta på dig? Och jag jobbade ju på ett bolag som säljer delar och tillbehör. Så att då gick jag i vårt sortiment och så bara, vad har vi för någonting? Och då hade vi ju kompressorhorn. Så det köpte jag. Men vi hade också... Så de två ihop gjorde ju att folk körde för rött, flyttade på sig. Så det gjorde jag för att jag skulle komma till jobbet på morgonen. Så det har jag fått sitta kvar sedan dess. Ja, förutom skramlet så är det faktiskt tyst. Så det är en jättebehaglig bil att köra upp till 80. Sen börjar jag ju varva. Liksom, redan nu när vi kör 45 här någonstans då, 40-45, så då varvar vi 2000 varv liksom. Så, men annars är den väldigt behaglig att köra. Den kommer verkligen till sin rätt liksom, i stan. Det är trummor runt om på den här och när den har stått så här ett tag så då kärvar det gärna till sig lite grann. Alltså första bromsningen brukar vara lite spännande men sen lirar det. Det är också när man besiktar den ibland så brukar de säga att du har ingen handbroms men den sitter ju på framhjulen så då är det lättare om man mäter där. Jag har ju normala kläder men jag har ju faktiskt köpt lite färgmatchande kläder också, 70-talskläder, så jag har utsvängda brallor och med både orange och grön skjorta och såna grejer. Så att en vacker dag ska jag faktiskt ut och skämma ut mig på stan, tänkte jag. Nu har jag ju 2 också, så kan man ju låna ut den. Sen har vi det här med fläkten, jag vet inte om vi kan köra parttricket här, om det funkar. Alltså jag hann ju i varje fall vrida av nyckeln, men om man har riktig fart på den så hinner man ju liksom... jag hann inte tillbaks med, men... likströmmare, vet du. Det alstrar så pass mycket ström. Om man får upp riktig fart på den så kanske. Där satt han! Ibland när jag rangerar om mina fordon här brukar man ta ett varv bara för att man inte bara ska vara en kall start och sådär. Då var det några som hade någon fest här i området liksom. Om man åker förbi liksom, den 7:e, 8:e bilen och vinkar, då börjar de bli så här, vad fan? Magnus, vilka fantastiska bilar. Eller hur? Man blir glad när man ser dem. Det blir man. Ja. Det var jätteroligt att få åka också, för jag har inte suttit och åkt en sån här faktiskt. Nej, det är inget direkt säkerhetsavstånd, men vi andades ju inte under hela den där resan eftersom vi åkte öppet, så att det är lugnt. Och jag vet att du har massa andra roliga grejer, men Ja. det får vi ta vid ett annat tillfälle. En annan dag, en annan migrän. Ja. Exakt. Vi får säga på återseende då. Välkomna åter. Hej på det. Hej!